Hej och hå gott folk. Jag är i en helt annan stad med ett helt annat och med en helt annan person i ett sovrum. Jag är i Malmö och ikväll jag hälsar på min kompis Magnus som spelar rollen som Erik i Så som i himmelen som jag ska se ikväll på Malmö Opera. Det känns väldigt roligt för att jag spelade den, eller jag jobbade som påklädare på den när jag gick på Oscarsteater, så jag liksom kan musiken, jag kan historien. Häng med idag när jag, och Magnus kommer också, och jag kommer få gå en liten runda bakom på teatern innan. Här är Magnus. Tjo! Och sen ska vi kanske ta ett glas efteråt. Okej, gott folk. Bakom mig ligger Malmö Opera. Om typ en timme börjar föreställningen. Så som i himlen. Det ska bli väldigt... Jag har precis lämnat av min kompis Magnus som spelar Erik i föreställningen. Träffade Micke Jansson som spelar Conny på väg dit. De har soundcheck snart. Jag ska till lägenheten. Byta om för jag ser för festlig ut. Kanske slänga i mig någonting. Vi har ätit världens största mjukglass. Veganska mjukglass. Jättegott. Så följ med mig när jag fattar vad den här föreställningen egentligen handlar om. Jag vet att det är mycket musik. Jag vet att den är mycket bra. Jag vet att den har fått bra recensioner. Jag är inte ett dugg orolig. Hej och gott folk, jag är jättefin klädd. Jag har silverhalsduk och glittrigt mina skor. Kanske man inte ser, men de glittrar de också. Jag är på väg till... Malmö Opera. Jag ska se Så som i himmelen. Jag sitter på fjärde raden parkett. Jag kan den här musikalen utan och innan. Så det ska bli väldigt kul att se. Och jag känner väldigt många... Gud, låt mig skryta nu, eller hur? Jag känner väldigt många människor som jobbar i produktionen. Så det ska bli väldigt kul att se dem. Den här produktionen har fått fantastiska recensioner. Så att... jag tänker bara sätta mig och vara så här... Ge mig vad ni har. Så om du ser det här bruna huset längst bort, där bor min kompis Magnus. Här. Jag trodde jag var närmare vad jag var. Här är Malmö Opera. Han har oförskämt nära till jobbet. Åh. Nästa sjunga bröllopsmarschen. Jag skulle liksom sjunga någonting som var upplyftande och imponerande. Och då blev det tam, tam, taram. Men, kolla här. Mycket naket i Malmö måste jag säga. Jag har inte sett en påklädd staty sedan jag kom. Okej, gott folk, jag har precis kommit in och jag har fått ett program. Gratis, man får ett program. Vilket är väldigt trevligt för man känner, man slipper liksom snåla. Här är en liten gift shop. Här är, okej, gissa vad det här, jag tänkte hålla för först här. Gissa vad det här är för föreställning. Ja. Det är Kvinnor i manskläder heter utställningen. Så det här är sköna Helena. Det här kan jag tänka mig är någonting... Jag gissar Kinky Boots. Men, jo, Kinky Boots. Jäklar, undrar hur många som skar sig på det här under föreställningen. Wow. Det här är gjort av kostymdesign Marcus Olsson. Jag jobbar med honom på Mamma Mia i Stockholm. Stiligt. Jag tror att vi helt enkelt måste gå upp på övervåningen. Det här är nog den största foajén jag någonsin har varit i. Jäklar, de skulle kunna showa i foajén. Folk skulle kunna sitta här, de skulle kunna showa där.
väldigt kul att se så mycket folk som äter innan en föreställning. Det gör de också för det finns plats. Merch, och jag tror faktiskt att det kommer att bli så att jag köper en solfjäder. Ja, 45 kronor och en solfjäder. Jag kommer ha sån användning för den. Jag köpte en solfjäder, men tyvärr så var de slut här uppe, så jag skulle springa ner och hämta dem. Så sa jag, jag kan vänta till pausen, för jag är en sån här trevlig människa. Så sa han, kan du göra det? Och då sa jag, ja. Och så bara, kommer du ihåg vem? Kommer du ihåg mig? Ja, det gör jag. Jag kommer inte komma ihåg henne. Så var precis stod hon kvar där. Annars kommer det vara väldigt sådär. Det var en kvinna som stod här. Jag är så van att prata på Instagram. Så när jag inte instagrammar nu, så börjar jag prata för mig själv. Så här såg det ut. Dörr A. Nej, dörr B. Där är dörr B. Men den informationen kan jag hålla för mig själv. Ingen hörde mig. Så jag vet inte varför jag pratade högt. Det här ser jag fram emot. Okej, gott folk. Jag har varit på den här teatern, men jag kommer inte ihåg. Jag måste ha suttit någonstans här då. Var är jag någonstans? Bänk 4, tror jag. Någonstans. Var? Vi ska se. Okej, gott folk. Det blir inte mycket bättre än så här, eller hur? Det är nästan i mitten. 20. Jättefint. Oj, vilken liten balkong. Vi ber er också att stänga av era mobiltelefoner. Det var det paus. Det är väldigt bra. Jag sitter med lite så här klumpar i halsen och blir så den är så här, den är så jävla bra nu. Musikalen är att liksom spela på hjärtsträngarna, det är precis vad man vill ha. Det är så roligt också, han Daniel Dareus håller på att småhostar i föreställningen, och så fort han hostar så hostar tanten bredvid mig. Det är något psykiskt antagligen, jag vet inte. Och när hon hostar så känns det som att alla sätter igång och småhostar. Och nu tänkte jag att jag skulle hämta min solfjäder. Så här är min solfjäder från Malmö Opera. Tjoho! Det är en väldigt fin föreställning och det är inhopp på den kvinnliga huvudrollen Lena av Åsa Sjöblom. Som gör fantastiskt jobb. Hon märks ingenting att hon inte, att det inte är hennes roll. Liksom. Fantastiskt jobb. Det är så, det, ju mer jag tittar på den här föreställningen, liksom, ju mer jag tänker, det, den är verkligen ett sånt jävla teamwork. För det är, det finns någonting så underbart i den här kören som det handlar om. Alla människorna liksom som möts. Eller som man, eller nej, det är så som tittare, som åskådare, så man plötsligt börjar se människor med små, små medel, så förstår man vilka de är. De får liksom, de dyker upp och berättar lite grann vem de är. Nej, en väldigt bra uppsättning. Den är tillräckligt, vad vill jag säga, bara att den är tillräckligt annorlunda mot föreställningen i Stockholm på Oscarsteatern, men tillräckligt likadan för att det inte ska bli tydligt att man försökte göra någonting annat. Ibland kan det vara så att man har en röd klänning, då ska vi inte ha en röd klänning, så då har vi en blå klänning, och då blir det ändå ett tydligt avstamp att ja, ni tog ingen prickig klänning, ni tänkte rött och så tog ni blått. Så är det inte här, så att de har inte låtit den, de har behållit tillräckligt mycket för att det inte ska bli, de har ändrat tillräckligt mycket för att det inte ska bli
liksom, ja, okej, det här, men man behåller tillräckligt mycket för att man fortfarande ska känna igen det. Och man blir lite kär i allihopa. Och det intressanta är, eftersom jag aldrig har sett föreställningen i Stockholm, jag har bara sett den, jag har stått i kulissen och sett, så att han, rollen som jag, den som jag tror var annorlunda här, att mannen som är, vad ska vi säga, den elaka, misshandlande mannen, gjordes så jäkla coolt. Jag tror att det är en annan väg här, att han är mera, han spelar nästan mer offer här, vilket var jävligt coolt. Det var så fruktansvärt effektivt och manipulativt. Och på Oscarsteatern gjorde vi nästan 4 säsonger, den blev avbruten av corona. Och jag tänkte såhär, men jag kommer ju aldrig att glömma liksom handlingen eller någonting sånt där. Jag sitter utifrån och tittar och såhär, och märker att en scen håller på att ta slut. Så jag säger, jag kommer inte ihåg vad det är som, vilket är nästa scen. Vilket är jätteskönt, för jag kan verkligen vara närvarande. Det är inte så att jag sitter och tänker, ja, nu blir det här, nu kommer det här, nu är det där liksom. Att min kompis Magnus har aldrig varit så bra som han är nu. Och han har inte en stor roll, men han är fantastiskt bra i den rollen han har. Men i pausen sa Victor för festen. Det intressanta här är att i vissa operahus finns det ju loger, och här har man en slags loger där folk sitter. Det är lite roligt, det blir som en dekonstruerad.
folk, då var det över och jag klappade så ont i händerna. Och nu ska jag gå ut, gå runt och gå in en annan väg. Folk, här är Magnus Boréns loge för Så vitt som himlen. Här är Magnus Borén som gjorde ett fantastiskt jobb i själv. Strålande. Blablabla. Och jag befinner mig nu bakom scenen någonstans. Under scenen, vad är jag? Scenen är borta, trappan upp där. Så har man kantinen till vänster och sen till höger är scenen. Så är allt där borta i scenen. Visa igen. Där. Bra, tack. Nu är vi på väg att gå hem och då ser vi kvällens stjärna cykla iväg på en cykel. Hon gjorde inhopp för huvudrollen idag. Vart är Limmo? Bra jobbat! Och man ska säga, vi träffar också på vägen den verkliga stjärnan i den här föreställningen, Hanna Ulvan, som inte vill, hon vill lämna, bli lämnad i fred och bli respekterad. Hon har ett privatliv att tänka på. Okej, gott folk, tack för att ni följde mig idag på den här fantastiska föreställningen. Säg hej då till Magnus. Hej då till Magnus. Hej då. Ja. Tack för att du tittade. Du får jättegärna kommentera, prenumerera, följa, gilla. Vad gör man mer? Dela. Det gör att andra hittar och jag blir lite gladare. Och har du några åsikter eller tycker någonting bra eller dåligt, så kommentera det här nedanför i kommentarerna. Så svarar jag lovar.